Hur började du samarbeta med Magnus Uggla? Ja, det var en kompis till mig som heter Lasse Gustafsson. Han var ljudtekniker på en studio på Roslagsgatan. Och jag jobbade mycket i den studion också. Det här är 1975. Och jag var med och spelade orgel på två låtar på Bobo Viking-plattan. Sen producerade jag då Varning på stan och alla de här låtarna. Och Dörrslusk och Jag skiter i morsan. De säger jag skiter i allt, men det skiter i.